Jag har spelat nu i... Sen... Ja, vi snackar mer än 20 år sedan då, när man var på Rosengård och spelade den typen av fotboll. När jag gick ut och allting var skoj, det var kul. Det är där alla idéerna kommer ifrån. Det är där allt började. Och det är det jag förde med mig vidare till de stora scenerna. Jag är glad att du gjorde den filmen. Jag väntade många, många år att bli den ordentliga filmen gjord. Att människor vet allt om honom, hur han började. Efter 22 år jag är här. Och det är en glad minne. När han började spela här. Jag har inte glömt den. Men jag är lite grå håret. Vitt ansikt, lite äldre person. Men hela minnet jag har i huvudet. Från våran till just nu. Var jag kommer ifrån, det jag hade, det var så lite. Och de chanserna, de minimala chanserna jag hade för att lyckas, för att komma dit jag ville komma. Nu visar jag det jag har gjort. Kunde jag så kan alla andra, tro mig. Det är inga konstigheter, inte bara inom fotboll. Jag menar, alla kan inte bli fotbollsspelare. Men du kan bli något annat inom det du vill bli. Och där ser jag, även om du är annorlunda, du kan lyckas.